Men här, herre, jag kommer vilja överglädje. Vi måste nog bara läsa in att vi kommer vara här och så. Det är så mycket fint att vi kommer att vara här. Alhamdulillah, att Allah SWT har låtit oss komma till att komma hit för att fira den här dagen. Profeten sallallahu alaihi wa sallam säger en hadis innan i rabbi kom till ayam i dahri kom alla fahata la fahata la fahata. Eran Herre har under er livstid gåvor som han ger, så gör er själva mottagliga för dem. Och det är under sådana här dagar som folk vaknar upp dagen efter och de är inte sig själva igen. Det finns en plats i våra hjärtan som om vi skulle bry oss om att försöka rena den platsen, så skulle vi aldrig bli oss lika igen. Och ibland så händer det att Allah som hade väljer ut folk, de han vill, av den anledning han känner till som han har varit här där. Och han renar dem. Och det händer ofta under sådana här dagar. Det händer ofta under sådana här dagar och sådana här tider. Så det gäller att göra sig mottaglig. Att göra sig mottaglig gör oss med Ghazali radiallahu ta'ala och säger, genom att rena sig själv. Genom att vända sig till Allah som att är det och be honom om att få komma nära honom. Speciellt under sådana här dagar. Därför att profeten säger i en hadis att änglarna kommer ner till de platser där man samlas för att minnas Allah som att är det och för att minnas Allah som att är det, och det inbegriper även att minnas profeten som att vara det. Så när Allah som att säger i en hadis så säger profeten som att änglarna kommer till Allah som att är det och säger att vi har funnit folk som samlas för att göra dikr. Så Allah som att är det säger, vittna om att jag har förlåtit dem. Varpå änglarna säger att bland dem finns det folk som har kommit för. De kom inte för att göra dikr, utan de kom av en annan anledning. En del kom för att det är tradition. Det kanske finns bland de folk som har kommit bara för att man brukar fira det här. Men Allah som hade säger att jag förlåter dem. Alltså i arabiska humul julasa la yashqadim jalisum. Alltså det är de människorna som på grund av dem så kommer andra inte att bli olyckliga. Så även de som kommer med dåliga avsikter till sådana här platser kommer att belöna sin inshallah. När det gäller profeten så har vi samlats här för att minnas hans födelse, men också för att minnas att vi bör älska honom mer än vad vi älskar oss själva. Därför att profeten säger en hadith som är sahih: La yu'minu ahadukum hatta yakuna ahabba ilayhi min walidihi wa waliyyihi min akhihi. Ingen av er är sann troende förrän jag är honom kärare än hans far, hans son och hela mänskligheten. Och vi har en tendens som människor att älska oss själva mer än vad vi älskar någon annan. Vi älskar oss så pass mycket så att vi tänker på vårt bästa i varje ögonblick. Och det händer även de bästa ända tills de blir tillsagda. Därför att Omar al-Khattab radiyallahu ta'ala nu kom till profeten sallallahu alaihi wa sallam och sa: Wallahi ya Rasulallah innaka la ahabba ilayya min walidi wa waladi wa an-nasi ila ajma'in illa nafsi alladhi bayna jambayya. Han kom till profeten och sa: du är mig kärare. Han sa: jag svär vid Gud, ja Rasulullah, du är mig kärare än min far, min son, alla människor utom mig själv. Så profeten tittade på honom och sa: ja Omar, la yu'minu ahadukum, ingen av er tror, ingen av er är sant troende förrän jag är honom kärare än allting, till och med än honom själv. Så Omar al-Khattab blev tyst en stund. Han talade till sig själv. Och han sa till sig själv, till sitt ego, han talade till sitt ego, han sa: vad är du värd i jämförelse med profeten sallallahu alaihi wasallam? Vad har du för värde om jag jämför dig med profeten sallallahu alaihi wasallam? Och sen så tittade han upp och så sa han till profeten sallallahu alaihi wasallam: Wallahi ya Rasulallah, innaka la habbu ilayya min nafsi allati bayna jambay. Jag svär vid Gud, du är mig kärare än mig själv. Och det här kommer från Omar och Khattab, därför att han hade total kontroll över sitt ego. Han hade total kontroll över sig själv. Och han visste att han var beredd att göra allting för profeten sallallahu alaihi wasallam. Och det finns många vittnesmål från sahaba. Därför att man älskar en person av en. Av tre anledningar så älskar man någon. Om man är vacker. Om man är generös mot den. Eller om man är fullkomlig. Och profeten sallallahu alaihi wasallam var den vackraste av människor. Han var den vackraste av människor. Aisha radiallahu ta'ala anha. När några av kvinnorna pratade om Josef a.s. skönhet och att de förundrades över hur kvinnorna kunde skära sina händer när de såg Josef, så sa Aisha radiallahu ta'ala anha: om de hade sett min Josef, det vill säga profeten sallallahu alaihi wasallam, så skulle de ha skurit sina hjärtan och inte sina händer.
Och gällande hadis där Aisha är hemma och syr. Och hon tappar nålen på marken. Och samtidigt som hon tappar nålen så blåses ljuset ut. Så hon ser ingenting, hon letar efter nålen på marken. Och i samma ögonblick så kommer profeten sallallahu alaihi wa sallam in genom dörren. Och när han kommer in så lyser han upp hela rummet med sitt ansikte. Så att hon hittar nålen och sen säger hon: Ma anwaraka ya Rasulallah. Alltså hon är förundrad över hur hans ansikte lyser, säger: Vad är det som har gjort dig så lysande? Och han säger: Det här är en gåva som Allah subhanahu ger till vem man vill. Fal wailu liman yarani lam yarani yawm al-qiyamah. Ve över den som inte ser mig på domedagen. Så Aisha radiallahu ta'ala anha frågar: Och vem får inte se dig på domedagen? Och profeten sallallahu alaihi wa sallam: Den som jag nämns, den i vems närvaro jag nämns, och han inte sänder välsignelser över mig. Sallallahu alaihi wa sallam. Så profeten sallallahu alaihi wa sallam var den vackraste av människor. Och anledningen till, som Imam Qurtubi radiallahu ta'ala anha säger, anledningen till att folk inte tappade förståndet när hon såg honom var att hans skönhet var blandad med majestät. Hans skönhet var blandad med majestät, så att han ingav vördnad. Många följeslagare som såg profeten sallallahu alaihi wa sallam för första gången kunde knappt tala när de såg honom, därför att de fylldes av vördnad. Så att hans skönhet var blandad med majestät. När det gäller generositet så var profeten sallallahu alaihi wa sallam den mest generösaste av människor. Han var den mest generösaste människan, han var som mest generös under Ramadan. En beduin kom till honom och sa till honom: Ja Rasulullah, atini, ge mig. Det var känt att profeten sallallahu alaihi wa sallam aldrig sa nej. Han sa aldrig nej när han blev tillfrågad om någonting. Så han sa till honom: Ser du den här dalen? Det var en dal som var full med får och lamm. Han sa: Ser du den här dalen? Mannen sa ja. Han sa: Allt det där, ta det och gå. Så han: Driver du med mig? Alltså jag säger ingenting annat än sanningen. Så mannen gick tillbaka till sitt folk och han sa: Ja qawmi, atiyuni wa adkhilu fi dini Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, fa innahu yu'ati a'ta man la yakhsha al-faqr. Lyd mig. Alltså han gick till sitt folk och sa: Lyd mig och följ Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, därför att han ger som en människa som inte fruktar fattigdom. Så han var den mest generösa och han var den mest fullkomliga av människor. Han var den mest fullkomliga människor. Som ni hörde, Abdelhak nämnde några verser från Al-Burda. Där Imam al-Busayri, rahimahullah ta'ala, beskriver profeten sallallahu alaihi wasallam som den mest fullkomliga människor. Han var den mest fullkomliga. Han var den som kände Allah som hade den mest. Så att man älskar en person av tre anledningar. Och därför så måste man läsa om profeten. Läsa om Shema'i, läsa om profeten sallallahu alaihi wasallams egenskaper och minnen och myter. Och också om profeten sallallahu alaihi wasallams sida. Hans biografi för att lära känna om honom. Den som läser hans sida kan inte annat än att älska honom. Och att älska honom ger dig, vad är hadisen där Omar radiallahu ta'ala anhu säger att nu älskar dig mer än någonting annat, till och med mig själv. Där säger profeten sallallahu alaihi wasallam: nu har din tro fullkomnat. Och det här Omar al-Khattab som har utfört jihad, han har gjort hijra, han har lämnat sina pengar, han har lämnat sin bostad för profetens skull. Han har stått upp i natt varje natt i bön, och han har fastat väldigt mycket, men trots det så fullkomnas inte hans tro, för han älskade profeten sallallahu alaihi wasallam mer än älskade sig själv. Och som sagt, för att göra det så bör man läsa om hur Sahaba älskade profeten. Khabbab, som avrättades av Quraysh, han avrättades och de styckade honom bit för bit. De klodde honom, de slet skinnet av kroppen på honom medan han ännu levde. Och de högg fingrarna av honom, finger efter finger. Och de torterade honom, och till slut så frågade de: Önskar du inte att Mohammed skulle vara i din plats? Och han sa: Jag svär vid Gud, jag skulle inte önska att Mohammed, att en tagg skadade Mohammed och jag låg hemma i min säng med min familj. Och en tagg skadade honom. Och innan han dog, det sista han sa innan han dog, Khabbab radiallahu ta'ala anhu, var: Ja Mohammed, ja Mohammed. Så hans blod, hans hjärta var totalt, han var totalt förälskad i profeten sallallahu alaihi wasallam. Och det är någonting som vi alla bör sträva efter. Någon som bara läser in och som bara läser in.